Nu har vi nya crossoverplatta Media Pad X1. Det är en 7-tumsplatta som man också kan ringa med. Man behöver alltså inte ett headset som en del andra plattor för att kunna ringa, utan här kan man ringa med som vanligt. Ser lite fånigt ut, men det funkar. Den är extremt tunn. Ska se om vi kan se det på filmen. Den är bara 7,2 mm tjock och väger 239 gram. Den känns riktigt lätt. Dessutom så har den ett stort batteri. Om jag inte minns fel så är det 5000 milliampere. Vilket gör att den får en riktigt lång batteritid. Det är självklart en full HD-skärm. Och 2 GB minne, 16 GB lagringsplats plus plats för SD-kort. Det som, ja, sen har den också 4G självklart. Den här telefonen eller surfplattan, vad man ska kalla den, kommer att kosta 399 euro. Vilket åtminstone så här långt låter som ett väldigt bra pris. En sak som är lite speciell med den här också, det är kameran på baksidan. Ja, för det första så kan man ju konstatera att den här är ganska lik en iPhone från baksidan. Kameran här är en 13 megapixel kamera. Vilket ju inte hör till vanligheterna på en surfplatta. Den kommer från Sony faktiskt. Så det är inte Huaweis egen. På andra sidan har vi också en kamera. Och det är en 5 megapixel kamera. Vilket också är betydligt mer än om man tittar på motsvarande 7-tumsplattor. En annan grej som är tydligt om man jämför till exempel med Googles Nexus-platta. Är att, ja, dels är den ju lättare, men det är också mycket tunnare ram runt. Så att den här är... För att vara en 7-tumsplatta, riktigt smidig.